har vi här då? Hej. Störst och godast i världen. Hasse P. Tror du? Så är det. Är du både störst och godast? Är du från glassbolaget? Jaha. Tack för att du tog dig tid. Har du plats i dina frysar för en jävla massa tårtbottnar? Snälla, nej. Inte snacka jobb nu. Först får du visa vad du går för. Va? Jag älskar den här låten. Gifter du inte med mig, då tar jag självmord! Ja, Hasse! Du är fan makalös. Helt otrolig. Hasse och jag, vi har känt varandra i många, många år. Ja, det har ju varit Anna, Karin, Sofia, Pernilla och så nu. Och jag vet faktiskt inte vad du heter, men 50 gånger gilt, Hasse. Grattis! Agneta. Agneta heter hon. Va? Är det sant? Nej, vadå? Vadå, har du varit gift 4 gånger? Har du varit gift med alla de där tjejerna? Men svara bara, har du varit gift med de andra tjejerna? Hon står ju bara hitta på. Säg bara som det var! Svara bara om du har varit gift. Har du varit gift med alla de där? Jag har ju levt ett långt liv! Ja, men du... Nej. Lyssna!